Lyxfällan besökte i den senaste säsongen 55-årige Lars, även kallad Larsa, i Kopparberg, vars stora intresse i livet är att köpa och renovera gamla bilar. En hobby som lämnat stora ekonomiska spår. Samtidigt lyckades Larsa hålla sig undan inkasso genom ekonomisk hjälp från sin mamma, något som han kände stor skam över. Men vad hände egentligen när kamerorna stängdes av? Lånar han fortfarande pengar från sin mamma? Hur kändes det egentligen att sälja sin älskade bil? Och hur har det gått med rökningen? Det tog vi på Nyheter 24 reda på. Det ser bättre ut än budgetet. Det är bra. Så att det är ju positivt alla håll. Nu ligger det några tusen plus som jag håller på spar nu då. Sen är väl tanken då att man är ju lite rädd för elen i vinter. Det är bra att ha. Man vet ju inte vad som händer. Så de får ligga där. Så. En nöd ifall el och soppa har ju liksom skjutit iväg. Och ändå har jag lyckats. Inte ett öre sedan dess. Så det är bra. Ja, det känns faktiskt jätteskönt att inte behöva be någon att klara sig själv och ändå... Som jag säger, jag kunde ha gått in på Mac och köpa en kokkorv om jag var hungrig. Det är ganska skönt att ha den känslan också. Att man kan det, men man ska inte. Den jobbigaste stunden under inspelningen beskriver Larsa var samtalet med Lyxfällans coach Filip Diab när det blev en hetsk diskussion kring Larsas rökvanor. Jag tar det. Jag tar den utmaningen. Jag slutar idag. Jag har som sagt tjuvstartat så det är 100% säker. Du snackar skit, vet du det? Jag lovar dig. Nej, vet du vad? Du är inte 100% säker för att du har tjuvstartat. Det är en jävla skillnad att skära ner rökat och sluta helt. Eller ska jag ta på den här frågan? Det kan vara lite miss. Ja, men man har ju tagit åt sig vad han sa, så att hon vet nog vad han gör. Fast just då vill man bara kasta bort honom. Ja, nej, jag fick lite strul där, men jag skulle ju ha ett boende här och ha grejer. Och det skets ju och så ostrevligt, så jag föll tillbaka i tal. Men idag är det bra. Lite svek, ja. Jag själv. Men nej, det har jag tagit tag i igen. Men det är väl det enda som har jäklat, som man säger så. Annars har allt gått bra. Nej, men det var nog det jobbigaste. Och sen var det lite kul att se bubblan försvinna. Men det hade jag väl nästan räknat med. En annan tuff stund i programmet var när Larsa tvingades sälja sin älskade ögonsten, den gula bubblan. Ja, men det tar emot, för den var ju inte klar. Man hade ju velat gjort klart det. Man var ju liksom... Jag hade ju aldrig göra det jag ville med. 100%. Men det är för sent nu. Ja, men har man problem så... Jag tycker inte man ska tveka att ta hjälp av Lyxfällan. Det är bra personer, de är snälla, de är trevliga, de förstår. De vet vad de gör. Och de ställer absolut upp till 100%. Sitter man i skiten så tveka inte.